Okej, vi kör igång direkt. Känner du igen det här? Du har suttit på en 2 timmar lång föreläsning. Du har fyllt sida efter sida med anteckningar. Men när du går därifrån känns huvudet helt tomt. Du har skrivit som en galning, men liksom ingenting har fastnat. Tro mig, det här är ett otroligt vanligt problem på universitetet. Man har ju verkligen lagt ner jobbet. Pennan har nästan glött. Men när man sen tittar på anteckningarna, då är det mest en enda stor röra. Man sitter där med massor av information, men man har ingen riktig kunskap. Så vad är det egentligen som går snett? Det här, det är vad jag brukar kalla för den stora anteckningsillusionen. För det känns ju så himla aktivt och produktivt att skriva ner varenda ord som föreläsaren säger. Allt som står på en PowerPoint. Man tänker att nu pluggar jag verkligen. Men i själva verket är det massor av energi som inte ger särskilt mycket tillbaka. Man slutar bara med röriga, nästan helt oanvändbara anteckningar. Och här kommer vi till själva kärnan. Problemet är inte att du inte anstränger dig. Det är att du saknar ett system. Målet är att vi ska ta oss från det här passiva lyssnandet där informationen bara sköljer över en till ett aktivt lärande där du faktiskt bearbetar materialet på riktigt. Allt handlar om att ha en metod, en struktur som hjälper dig att sortera och förstå redan under föreläsningens gång. Och det fina i kråksången är att det inte spelar så stor roll exakt vilken metod du väljer. Poängen är att du har ett system. Alltså, vilket system som helst är bättre än inget alls. Så, nu ska vi kika på några superenkla men otroligt effektiva metoder som kan förvandla dina anteckningar från totalt kaos till glasklar tydlighet. Okej, låt oss börja med 2 grundläggande och väldigt enkla strukturer. Först ut, bildnummermetoden. Superenkelt. Du skriver ner numret på bilden och sen skriver du bara ner det som föreläsaren lägger till, det som inte redan står där. Sen har vi pdf-metoden, som är i princip samma sak, men du antecknar direkt i bilderna, antingen digitalt eller på papper. Båda metoderna tvingar dig att faktiskt lyssna istället för att bara sitta och kopiera text. Här är en annan favorit, ett enkelt färgkodningssystem. Det här kan vara otroligt kraftfullt. Tänk dig att du ger olika färger till olika källor. Säg grönt för allt från bilderna, blått för det föreläsaren säger rakt ut och rött för dina egna tankar och kopplingar från kurslitteraturen. När du sen ska repetera ser du direkt var allting kommer ifrån. Det gör du så mycket enklare. Och du behöver inte göra allt själv. Den här metoden används ofta på riktigt krävande utbildningar som typ läkarprogrammet, men den funkar precis lika bra överallt. Genom att dela upp ansvaret med en kursare så minskar ni pressen på er båda och får garanterat ett mycket bättre underlag. Ena gången fokuserar du på vad som sägs, nästa gång på vad som visas. Sen är det bara att slå ihop era anteckningar. Smart, va? Okej, så nu har du ett system för själva föreläsningen. Bra, men, och det här är en helt avgörande punkt, föreläsningen är bara startskottet. Det verkliga lärandet, det händer efteråt när du sätter dig ner och bearbetar dina anteckningar. Och här har vi hemligheten, att renskriva sina anteckningar. Och då menar jag inte för att det ska bli snyggt och prydligt utan för att själva processen är en otroligt effektiv form av repetition. När du skriver igenom materialet med dina egna ord, då tvingar du hjärnan att bearbeta allting en gång till. Det är då, sakta men säkert, som information börjar bli till verklig kunskap. Och det här är ju helt briljant för det visar varför metoden är så effektiv. Du får inte bara repetitionen på köpet. Du märker också omedelbart vilka delar som är luddiga för dig. För när du försöker formulera om något med egna ord och det bara tar stopp, då har du hittat en kunskapslucka. Och det är fantastiskt, för då vet du exakt vad du behöver kolla upp igen. Så, låt oss byta mindset helt och hållet här. Föreläsningar ger dig råmaterialet. Men det är vad du gör med det där materialet efteråt som avgör hur mycket du faktiskt lär dig. Se föreläsningen som en hög med lera och renskrivningen som processen där du formar den leran till din färdiga produkt, din kunskap. Okej, dags att sammanfatta och se till att du har en konkret verktygslåda som du kan börja använda direkt. Målet är ju att göra dina studier mer effektiva och, ärligt talat, mycket mindre kaotiska. Här är de absolut viktigaste prylarna i din nya verktygslåda. Först och främst, sluta med de passiva anteckningarna. Börja använda ett system, oavsett om det är med bildnummer, pdf-er eller färger. Fundera på att teama upp med en kompis för att minska pressen. Och viktigast av allt, gör renskrivningen till en vana. Det är där du hittar dina kunskapsluckor och det är där den verkliga kunskapen föds. Och en sista jätteviktig sak. Det här handlar inte om att vara perfekt från dag 1.
Att hitta ett system som funkar för just dig, det kan ta lite tid. Och om en metod inte funkar för dig, då betyder det inte att du är dålig på att plugga. Det betyder bara att du behöver testa en annan. Det är en process, helt enkelt. Så frågan går nu över till dig. Med den här nya verktygslådan i handen, vilken av de här metoderna känns mest lockande att testa redan vid nästa föreläsning?